Hem till Lego Star Wars The Complete Saga. I första avsnitt så gjorde vi Hoth Battle, och i detta avsnitt så ska vi göra Chapter 2, Escape from Echo Base. Okej, okay. Vi kör story. Jag är lite hes för jag spelar in på morgonen, men skitsamma. Episode 5, The Empire Strikes Back. All right. Chapter 2, Escape from Echo Base. Imperial forces have mounted a relentless assault on the rebel base on Hoth. The rebel fighters have held out bravely, but the enemy is overwhelming. In the Echo Base command center, carved deep into the ice of the frozen planet, Han Solo and Princess Leia monitor the evacuation of rebel personnel. But as stormtroopers breach the outer defenses, they must quickly find an escape route for themselves. Ja, så de har liksom kommit in i rebellbasen här då. Och... Eller de är på väg in, tror jag. Ja, där är ju rebellbasen. Och de bombar dem och skit. Och det är inte så bra. Leia och Han Solo är här inne. Oj, nu blev det... Oj, okej. Så ger vi Han Solo. Hoth. Antalet Leia. Ja, Leia Hoth. Så vi... Vi måste ju ta oss ut härifrån, bort från rebellbasen egentligen. För de har ju hittat oss, de har ju liksom tryckt in oss i ett hörn helt enkelt. Så vi får ju hitta på något sätt här nu. Vänta, hur ska vi... Ah, just det. Vi kan bygga en liten bomb. Oj, okej, okay, den sprängdes. Det var ju kul. Yes, vi ska se vad vi kan göra med här borta. Det kan ju vara någonting här borta, jag vet inte. Vad är det här? Jag har det dit, okej. Okay. Då är det nog inget. Oj, där skulle man inte gå. Ja, okej. Okay. Då så, då går vi in hit. Jag är redo med min pickadoll. Oj. Okej, okay. Nice. Här har vi en till bomb. Det kan ju vara bra att ha. Och vi ska spränga den här isväggen. Oj. Kom igen. Nice. Eller vi smälter nog bort den, tror jag. Här har vi en kaffemaskin. Det är ju alltid nice med lite kaffe, liksom. Yeah, kan man plocka upp den? Nej. Oj, jag fick lite cash. Yeah, boy. Oj, vi kunde skjuta sönder de här. Good. Okej. Vad ska vi göra? Vi ska... Aha, jag vet. Ska bara plocka upp de här pengarna? Okej. Okay. Vi ska ju putta den här på det röda. Så där. Så nu smälter isen bort här liksom. Det är smart. Yes. Kom igen. Yeah boy. Okej. Jag är redo igen. Kom igen. Wow. Tjenare. Oj, nu var det många. Gött. Nej. Aj. Okej, okay, det är lugnt. Oh, okej. Okay. Så nu har vi någon sorts, ja, grej, vapen som kan skjuta ut laser. Och det behöver vi ju, om vi ska spränga de här skitgrejerna. Oj. Okej. Nej men, dö. Okej. Så, då har vi sprängt det. Okej, då får vi spränga här borta också, tror jag. Oj. Nej men, hörru. Okej. Här är lite grejer. Då tänker jag spränga det. Det är vanliga. Jo, det kunde jag. Okej, jag måste bara spränga mig i rätt ordning. Här inne har vi någonting. Vänta, är det inte typ en... Vänta, vi ska se om vi kan komma upp här. Nej, det kanske inte går. Jo, det gick. Double score zone. Nice. Okej, vi bygger den här skiten. Så, oj. Och där uppe är det också en grej. Kan vi komma upp dit? Jo, men det kan vi ju. Nej, det är svårt. Går det inte upp? Jaha. Går det inte stanna eller? Jag vet inte. Klar. Nice. Double score som igen. Okej, då gör vi så. Vi gör så. Nu ändras den här grejen. Så nu kommer den åka ut. Ja. Dit.
Och det är bra, tror jag. För ja, just det, det är stenar där borta, så vi måste ju spränga dem med hjälp av den. Det är smart. Ja, och där är, jag såg C-3PO där inne. Det är ju gött. Ja, vi drar dit. Jag tror att vi behöver ha dem här borta. Har vi någonting mer här inne? Förutom C-3PO? Vi har lite lådor. Okej. Okay. Just det. Vi behöver... ja, det kommer inte gå. Man behöver ett skelett här faktiskt. Därifrån. Då kan man ställa sig 4 stycken här på. Så, ja. Men det kan vi inte nu, så vi får strunta i det. Vänta lite bara. Okej, så där, så nu kör vi. C-3PO. Du får gå hitåt. yes. Vi ska se nu. Vad kan vi göra här? Ja, just det här rummet. Ja. Det här är ett stort rum. Vi ska se vad vi kan göra. Vi har lite sådana här. Ah, ja, okej. Wow, wow, det var många ju. Aj, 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 aj. Inte bra, inte bra. Fick upp pengarna. Aj, aj. Men dö med er. Dö! Nice. Wow. Shit, Leia är ju... Oj, vet, det var inget. Okej, vad ska vi göra? Så. Aj, det gör ont. Svider. Nice. Aj, han har skjutit mig. Åh, där fick han en slap. men ska han ha eller? Hallå? Okej. Okay. Vi kör hans solo. Han är cool. Vi ska ner hit med den här. Något sånt här. Så. Sjunker den ner där, ja. Och så. Kan vi lägga i nästa block. Någonstans. Det är inte så att. Jag tror att det här ska ner. Eller är det inte så att det finns en till här? Jo, där nere. Vi tar ner den ända ner dit då. Oj, shit vad han glider. Ja, vi hade redan den här. Alltså, det är en extra. Ja. Skitsamma. Så får det väl vara då. Eller vad är den här meningen för? Eller alltså. Ska den gå in hit? Vi har inte ens kraften så. Alltså. Kommer inte ens gå. Okej, okay, vi puttar tillbaka den bara. Så. Okej. Okay. In där. Hallå? Spel. Den är ju typ inne här. Hallå? Så, okej. Okay. Vad händer då? Ja, ah, just det. Nu kommer det luft här. Vad ska vi göra med det? Där är ju en sån. Vänta. Ah. Nej, det kommer inte gå. Vi har ju... Ja, ah, just det här, ja. Så är det. Vänta. Så, nice. Nu har vi en liten skoter här. Och om vi ställer oss typ här, då kan han hoppa på där. Och så kan vi typ lyfta upp honom någonstans. Ska se var. Vad behövs det? Jag tror vi bara ska göra så. Och sen måste vi bygga en sån här. Då kan jag skjuta sönder väggen. Oj, vänta. Nice. Så här. Gött. Oj! Nej! Okej. Okay. Wow, igen. Nice. Vi bygger en till. Där, okej. Okay. Bara för att få en extra liksom. Typ så. Gött. Aj, aj, aj. Shit. Chilla liksom. Nej, det var ju oschysst. Okej, okay, så. Vi bygger snabbt här nu då. Kom igen. Gött. Såja, gött. Då gör vi så. Öppna upp dörren så vi kan fly. Ah, hejdå. Okej, okay, wow. Ah, skit. Okej, okay, de här ska man inte gå på. Okej, okay, vi bygger en bomb här. Oh shit. Okej, okay, det är lugnt. Jag klarar mig. Vad är det här borta då? Ja, just det här stället kommer jag ihåg. Hit kan vi inte gå än. Aj. Är det inte så att man måste typ åka ner för en liten slide eller någonting? Jag tror det. Jo, men så är det ju. Det är ju här. Alltså, man vill ju ha pengarna med. Men vi får väl
köra lite, ja, vi får köra några gånger. För nu har vi tryckt på 2 plattor, tror jag. Eller var det 4? 3. Och man vill ju klicka på alla liksom. Men man vill också ta pengarna, så vi får ju köra några gånger. Helt enkelt. Vi kör pengarna nu också. Kom igen. Det är lite skit. Yeah boy, okej. Nu tar vi de sista knapparna. Det är 2 stycken tror jag. Eller om det är 1 till och med. Nej, det borde vara 2. Ja, det är det. Gött, då tar vi dem. Wow. Klarar det. Nu öppnas dörren. Och då kan vi gå igenom. Yeah, kul. Okej. Oj, sorry. Hur ska vi göra då? Vi har 2 knappar här. 2 här med. Ja, just det. Ja. Men där minns man. Här har vi... Okej, du. Han har bara en arm. Okej, vad är det här inne? Ja, double score zone. Gött. Kan vi göra någonting med här inne? Eller är det bara... Det verkar vara så faktiskt bara... För här är ingenting... Jo, lite grann. Okej. Det var nog allt här inne. Vi går ut. Vad kan vi göra? Vi kan... Oh shit. Där kunde man trilla ner. Jag vet inte. Vi får väl putta de här 2 blocken på knapparna, antar jag. Då borde det ju gå. Känns som i alla fall. Nu är det ju på båda. Eller, aha, det kan bara vara på en, tror jag. Eller? Ja, för nu... Så då. Så. Nu. Okej, den är kvar. Okej, nice. Ja, då så. Ja. Hur ska vi göra här då? Vänta, vi har... Okej, de går inte sönder. Här har vi en dörr. Men frågan är om vi kanske ska kolla här först. Jaha, just det. Ja, just det. Vi behöver dark magic här. Eller dark force eller någonting. Och det har vi inte. Wow, Chewbacca! Tjenare! Okej. Hur ska vi göra då? Vi har lite cash här. En sån. 2 såna. Okej. Okay. Jag är väldigt nära. True Jedi. Behöver vi typ... Ja, vad är det? 3000... 2000 till ungefär. Tror jag. Inte helt säkert på det, men... Inte vet här. Kom igen. Så här gött. Skjut dem. Gött. Vi är så. Plocka upp allting. Ja, nu är vi riktigt nära. Okej, då får vi ta ut dem här. Jag tror jag vet var de ska vara. Ja, här har vi ju 2 sådana. Vi går och hämtar dem. Kom igen. En till. Ja. Så ja. Har det något i vägen? Vet. Nu så. Hallå? Okej. Okay. Jag tror att det är, ja, det är 2 sådana här. Jag vet inte vad man ska ha dem till riktigt, men det märker ju väl. Jag vet inte hur man kommer in dit. Ja, just det, det är någonting med det där uppe här. Ja, ja. Åh! Gött, True Jedi. Okej, vi tar en sån här. Vi ska se nu, vad... Redbrick, om det är någonting med de där symbolerna där uppe. Jag kommer inte ihåg hur det var riktigt, men... Jaja, jag tror inte vi kan göra någonting åt det. Vi gör så här i alla fall, vi bygger en sån här. Får lite cash. Och så kan vi skjuta sönder den här grejen. Sönder? Ja, det var den. Okej, då är den sönder. Men vi måste skjuta sönder den andra med. Annars kommer det inte funka. Så här då. Gött! Now it's sönder, yes! Okej. Jag tror inte vi kan komma upp dit, så vi gör så här, vi bygger den här grejen. Och så går vi in, tror jag. Eller? Jag vet inte. Vi kanske måste döda någon sån här först. Kan vara något sånt.
Det brukar det vara ibland. Nu kanske? Hallå? Open? Jag vet inte riktigt. Ja, där uppe är någonting ju. Vänta. Här är ju någonting. Någon antenn eller något. Vi får väl sätta dit den. Eller det är någon pistol eller någon vapen eller någonting, tror jag. Okej, okay, vi tar den och så går vi ut. Hejdå. Nu sticker vi, boys. Oj, där kommer Darth Vader. Åh nej, han får inte se oss. Han såg oss. Oj då, ja, vi sticker. Kom igen, oj. Vad händer? Jag har försökt bygga ihop den. Oj då, okej, okay, vi flyger iväg. Oj, det var öppet där, nice. Där är Luke, oj, han såg dem. De lämnade honom. Det är lugnt, han tar sin sån här skit med R2-D2. Och så åker han iväg, tror jag. Ja, okej. Okay. Då så. Då var den banan avklarad. Han Solo Hoth, okej. Okay. Princess Leia Hoth. Är det någon mer? Nej. Okej. Okay. Vi fick 20 Jedi. Vi fick 46 000. Vi fick Dominic Kids, en. Och två sån här då, ja. Så vi drar till Mos Eisley, kantina. Och så kollar vi vilken bana vi ska göra i nästa avsnitt. Yeah, jag tror jag vet vilken det är. Jag tror det är Dagobah eller någonting. Jag tror den heter så. Jag gillar den banan, om det är den. Nej, Falcon Flight. Okej, okay. Ja, vi ska göra Falcon Flight i nästa avsnitt. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!